Den är ganska grund jämfört med den andra. Men det så här kan man göra så. Och sen... How to manage? Flaskan och burken försvann i midsommar.
fram. Och har vi campingen i mål. Och det är bra om man nycklar på den här. Nu kommer den låga här borta. Ja, den dagen sa jag. Det är på tur alltså.
Thank you.